Det här kan vara bland det sjukaste jag varit med om. Här har vi då Dedicare, minus 28% just nu. Vad har vi mer då? Vi har Indutrade, minus 14% just nu. Vad har vi mer då? Handelsbanken som faller minus 10% på rapport igår. Vad har vi mer då? Jo, vi hade Tesla igår som hade en urusel rapport enligt mig och ändå gick upp 10%. Och sen så hade vi då Meta Platform som rapporterade som i efterhanden gick ner 15% på en ganska bra rapport ändå. Det är mycket rapporter nu och det är ju då vi får reda på hur det faktiskt går för företagen. Alltså den här volatiliteten, det var länge sedan jag såg någonting så här sjukt faktiskt. Och då får man ju passa på ifall man har lite kassa och köpa. Men vad fan ska man köpa då? Är frågan. Och ikväll så har ju dessutom Google och Microsoft rapport. Och det ska bli oerhört intressant. Och Google för övrigt rasade ju en hel del när Metas rapport kom ut igår i efterhanden. Eller rasade man 3% ner eller något sånt där. Och Google har ju gått rätt så starkt. Både ner och upp i år då. Så att det ska bli intressant att se hur det går för dem. Jag tänkte att vi ska gräva ner oss lite mer i detaljer. Vi ska kolla närmare helt enkelt på det. Om vi börjar först med Evolutions rapport som kom in igår så föll den ett par procent. Rapporten var ändå bra. Man kom ut med en nyhet om att man till slut nu ska ha ett samarbete med Bet365 som är en av de största operatörerna i världen inom kasino då. Så många hade ju stora förväntningar på det. Den nyheten kom ut dagen innan rapporten. Och det är många nu som är så här, vad fan är det som händer liksom? Aktien har fallit nu 5,5% ungefär på en vecka. Och ännu mer sen toppen då. Och sen har vi då Dedicare som, tjena, den är minus 30% nu. Helt sjukt alltså. Och där, vad hände i Dedicare då? Jo, de tappade ju en hel del i omsättning, minskar omsättningen. Den sjönk med 14,5% till 430 miljoner från 503. Och man uppdaterar sina mål. Vilket är lite intressant. Tidigare så hade man en EBITDA-marginal på 7% eller över 7%. Och nu har man uppdaterat den till att den ska vara 7%. Så ja, intressant att den faller 30%, nästan 31% är den ner just nu på det. Vi har Stillfront, ett spelbolag som faller med 17% just nu. Indutrade så jag nämnde minus 14%. B3 konsultföretag minus 10%. New Wave minus 8% just nu. Bufab minus 10% också. Så det är ordentliga nedgångar idag. Men en del aktier de återhämtar sig som till exempel New Wave här nu då. Om vi kollar in New Wave så ser vi här att ja, den föll typ, jag tror det var lite mer än 10% i starten. Nu ska vi se, vad blir det? 0, ja så den har ja men mer än 10% var den ner i början på morgonen då. Så där skulle det kanske vara intressant att plocka in en liten post. Jag sitter ju på en aktie, en liten minipost i Nivica som hade rapport idag också. Och den gick ju upp ganska starkt, drygt 4% på morgonen. För att sen falla tillbaka så handlas det minus 1,5%. Men hur ska man då tänka nu då? Jo, man får ju fundera först och främst om kvartalsrapporten bara är en liten plump i protokollet. Eller om det är så att det är sämre tider som visar sig här nu. Om det är så att det visar sig sämre tider så kan det ju bli tufft för ganska många bolag. Och då är det viktigt att gå in på detaljen kring de olika bolagen. Men en del andra bolag, det är ju väldigt tvära kast här. Vissa bolag rapporterar ju och går ner extremt mycket. Alltså det visar sig verkligen att det är dåligt just nu. Det är usla tider liksom. Medan andra företag bara skeppar iväg uppåt istället och har det helt tvärtom. Ett exempel på ett sånt bolag är Pricer som idag kommer rapport. De är upp just nu 22%. Som du kan se här. Och där, ja, jag ser till exempel finanschefen köper lite aktier idag för 1,2 miljoner. De kom in med en starkare orderingång och det är de som säljer de här digitala etiketterna som du kan se i affärer till exempel, alltså prisetiketter då.
Men där kommer man ju in ifrån ganska alltså låga förväntningar. Det är ju det också. De flesta bolagen som rasar ordentligt, de har ju ganska höga förväntningar på sig. Så det är en stor anledning till varför de går ner så mycket då. Men om vi kollar på rapporter som är framåt då. Ja, då har vi imorgon så har jag 2 stycken i min portfölj som rapporterar. Vilket är Nelly och det är Betsson. Som ska bli intressant att se. Och kommande vecka så har vi även då Castellum, Adtraction. Där jag tror på mest, det är ju Nelly kan visa en bra rapport imorgon. Där är ju också ett bolag som kommer ifrån låga förväntningar. Där har jag dock en ganska liten post som jag varit sugen på att siza upp, men jag har inte gjort det riktigt än. Och Castellum kan ju bli ett skott antingen upp eller ner också. Jag såg idag precis att de släppte en nyhet om att de sålde fastigheter för drygt 1 miljard nästan. Vilket är ja men inte allt för liten summa helt enkelt. Vi hade igår Svedbergs som kom med rapport, vilket den gick upp typ 12% eller något sånt där på har jag för mig. Faller tillbaka idag ner 4,5% av någon anledning. Så kan det väl vara en hel del vinsthemtagningar för den aktien har ju gått bra i år då. Så det är ju skönt. Men Svedbergs tycker jag ändå inte ser allt för dyr ut utan kan absolut, om de fortsätter åt det här hållet och att nordiska marknaden vaknar till liv. Jag kollade nyss på en intervju med Svedbergs då, i en Penser-intervju var det. Där han trodde att vi hade nått botten på renoveringsmarknaden i Skandinavien då. Skulle man kunna säga att vi är i en botten? Ja, det är min bedömning att vi är i en botten. Den delen. Så att man ska komma ihåg när man ser Svedbergs att vi möter Svedbergs starkaste kvartal någonsin som var Q1 2023 då. Där de hade en hel del projekt då som var rätt stora som levereras in som man då fick avslut på och som faktureras ut då. Så den är ju en... Men det är vår bedömning att vi har bottnat i den. Vem vet, om han har rätt så då är det säkert ett bra köpläge i Svedbergs också just nu då. Men ikväll så är ju den stora bomben, vilket är då Google och Microsoft. Google så vill vi ju kolla på annonsintäkterna för det är ju den som är den stora kakan i Google. Så det kan säkert vara så att Alphabet kommer med en ganska stabil rapport, kanske ingen pangrapport direkt. Jag kommer kolla närmare på Google Cloud, hur det går för Google Cloud. För där tror jag att man har mycket att vinna och just att man implementerar mycket AI då. Så Google Services och Google Cloud som kan få en hel del medvind tack vare AI. Sen har vi Microsoft som är en jätte också som säkert kan imponera. De har ju levererat i princip varje kvartalsrapport, varit stabilt och fint. Och ja, så de kommer jag hålla koll på ikväll i alla fall. Och en bra grej ifall du vill köpa amerikanska aktier till en låg avgift så kan jag varmt rekommendera RoboMarkets. Det är ganska grymt för de har kommit med en ny lösning där du kan ha ett ISK-konto med dollar. Så istället för att du till exempel på Avanza och Nordnet då köper amerikanska aktier och får betala valutaväxlingsavgift eftersom du då har kronor på ISK så kan du på RoboMarkets direkt med dollar köpa amerikanska aktier utan den här valutaväxlingsavgiften. Så för dig som är väldigt aktiv, kanske håller på att tradar, så är RoboMarkets bra. Dessutom så har de ett väldigt lågt courtage, vilket är uppskattat också då ifall du är en sån som handlar ganska mycket. Det som är riktigt grymt med RoboMarkets också det är att du kan koppla till TradingView. Så om du använder TradingView för teknisk analys till exempel så kan du trada direkt mot ditt konto på RoboMarkets genom TradingView-panelen. Så det är sjukt smidigt. Och du har även då stop loss, take profit och sådana funktioner som kan behövas ifall du är aktiv trader. Courtaget på ISK-kontot med dollar är ifrån 0,5 dollar. Så det är ett extremt bra pris för dig som är intresserad av att handla aktivt där. Och självklart finns det mycket mer funktioner som jag inte hinner att gå igenom i den här snabba genomgången. Men kolla in RoboMarkets i länken här i beskrivningen. Och tack så mycket till RoboMarkets som sponsrar den här videon. Och hur ska man tänka nu då när det är så svängigt? Jo, men såklart om det är så att du har långsiktiga positioner så kan det ju alltid vara nyttigt att ta vara på den här dippen och köpa lite extra. Tänk också på att ge fan i säljknappen såklart och
Det är alltid nyttigt att ha lite kassa så att man kan ta vara på när det går ner så här mycket. För då kan man komma in ganska billigt såklart. Men det är viktigt att du läser på om bolagen också och gräver kanske lite i kvartalsrapporterna. Och jag har ju gjort videos om hur du ska kolla på kvartalsrapporter. Så sök bara på kvartalsrapporter på YouTube så kommer du hitta min video där. Har du några intressanta bolag som du håller koll på eller liksom kika på nu under rapportsäsongen? Någon som du är nyfiken på? Så skriv jättegärna den i en kommentar här under. Och tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!